Välkommen till Jakobbergsgatan 41. En paradvåning från sekelskiftet, byggd 1913 på hela 205 kvadratmeter med generösa sällskapsytor och ett fantastiskt ljusinsläpp. Lägenheten har 5 rum och kök och kan enkelt byggas om till 6 rum och kök. En takhöjd på 2,9 meter samt en eldningsbar öppen spis och en liten mysig balkong i västläge.